At the cinema. På bio. På bio. We want to go to the cinema. Vi ska gå på bio. Vi ska gå på bio. A good film is playing today. Ikväll går det en bra film. Ikväll går det en bra film. The film is brand new. Filmen är helt ny. Filmen är helt ny. Where is the cash register? Var är kassan? Var är kassan? Are seats still available? Finns det några lediga platser kvar? Finns det några lediga platser kvar? How much are the admission tickets? Vad kostar inträdesbiljetterna? Vad kostar inträdesbiljetterna? When does the show begin? När börjar föreställningen? När börjar föreställningen? How long is the film? Hur länge varar filmen? Hur länge varar filmen? Can one reserve tickets? Kan man reservera biljetter? Kan man reservera biljetter? I want to sit at the back. Jag vill sitta bak. Jag vill sitta bak. I want to sit at the front. Jag vill sitta fram. Jag vill sitta fram. I want to sit in the middle. Jag vill sitta i mitten. Jag vill sitta i mitten. The film was exciting. Filmen var spännande. Filmen var spännande. The film was not boring. Filmen var inte långtråkig. Filmen var inte långtråkig. But the book on which the film was based was better. Men boken som filmen bygger på var bättre. Men boken som filmen bygger på var bättre. How was the music? Hur var musiken? Hur var musiken? How were the actors? Hur var skådespelarna? Hur var skådespelarna? Were there English subtitles? Var det textat på engelska? Var det textat på engelska?